2-2. Här ska jag bestämma kraftmomentet beroende på vilken punkt den här korgen befinner sig i. Och jag börjar att titta i punkten A här. I samtliga fall så har jag en tyngdkraft som är riktad rakt nedåt. Och jag kan kalla den för Fg här. Och så skriver jag att Fg är lika med m gånger g. Det vill säga vad för någonting. Varje korg väger 30 kilo. Så det blir 30 multiplicerat med 9,82. Det där kan jag då ta och beräkna. Till 294,6 newton. Sedan då i A så har jag en momentarm. Momentarmen här från den här vridningsaxeln till den där punkten A, den är 12 meter. Det betyder att jag har ett kraftmoment som verkar medurs. Den här korgen som finns här vill ju åka rakt neråt, alltså vrida hela pariserhjulet sådär. Lika med F multiplicerat med L. Och det där F-et, det är detsamma som Fg som var lika med det där. Alltså 294,6. Multiplicerat med längden som är 12. Och beräknar man det där då så får man 3535. Och det här då blir ungefär detsamma som 3500 newton. Två värdesiffror, 2. Där. Och det här var i punkten A. Vi kan skriva det här. Så. I punkten B då. Vad gäller där? Jo, vi har en korg som befinner sig där. Påverkas också av gravitationsfältet. Så den vill åka neråt. Fg. Vi har en vinkel som är rät här mellan kraften och momentarmen. Det här kraftmomentet vill få den här korgen att vridas neråt. Alltså vi får motorsvridning. Så vi får ett kraftmoment som är riktat motors. Som är detsamma som kraft multiplicerat med längd. Kraften är tyngdkraften, den där. 294,6 multiplicerat med momentarmen som är 12 meter. Det blir samma sak. Ungefär 3500 newton meter ska det ju naturligtvis vara. Det är ett kraftmoment och där ska det också vara newton meter. Det är ett kraftmoment i punkten B här. Och i punkten A. Sedan då för punkten C, då skriver jag den här. PKTC. Och så sen ser jag var någonstans befinner den sig. Jo, den befinner sig där. Och då har jag ju då en tyngdkraft som är riktad rakt neråt. Och den är riktad längs efter momentarmen. Så momentarmen och den här kraften, de är parallella i förhållande till varandra. Och om den här kraften och den här momentarmen är parallell, då blir kraftmomentet lika med 0. Så momentet är lika med 0 newton meter. Vi har inget kraftmoment. Sedan då för punkten D. Och då tänkte jag att jag ritar upp en ny figur. Så. Sedan så ritar jag de här strecken som jag har ritat ovan. Så. Och så sen den här punkten D här. Den befinner sig halvvägs mellan punkten C och punkten A som fanns där.
Så. Den punkten är D. Vad som händer här, det är att jag har en tyngdkraft som verkar på den här korgen. Som är riktad rakt neråt så här. Så. Och vad som händer här, det är att jag måste dela upp den här kraften så att jag får en vinkelrät kraft i förhållande till min momentarm som också i det här fallet är 12 meter lång. Och den här delen, den blir ju riktad så. Och då får jag en rätvinklig triangel. Nu blev det lite kladdigt här. Den här vinkeln här, den är 45 grader. Och det betyder att den här vinkeln här uppe är också 45 grader. Jag får en vinkelrät kraft då i förhållande till min momentarm som jag kallar för F1. Så ser jag här då att då har jag skapat en triangel där det här är närliggande katet och det där är hypotenusa till den där vinkeln som är 45 grader. Så jag får det att min F1 dividerat med FG är lika med kosinus 45 grader. Det betyder att mitt F1 är lika med FG multiplicerat med kosinus 45 grader. Och när jag nu vet hur stor min vinkelräta kraft är så kan jag räkna ut kraftmomentet. Och den vill få den här korgen att gå neråt så att vi får ett kraftmoment som är riktat så. F gånger L. Där min kraft är då Fg multiplicerat med cosinus 45 grader. Multiplicerat med längden som är 12. Räkna ut det då, så får jag det där då är samma som den, 294,6 multiplicerat med cos 45 grader multiplicerat med 12. Och beräknar jag den där så får jag den till ungefär 2500 newtonmeter. Så kraftmomentet är ungefär 2500 newtonmeter.